Hej, välkommen. Här är Östnytt. Framtiden för Visbys ringmur måste diskuteras. Därför kallar idag kulturministern berörda parter till ett möte i höst där frågan om hur den ska skötas ska diskuteras. Det var den 24 februari tidigare i år som den här delen av Visby ringmur rasade. Och det var också en av de stora anledningarna till att diskussionen om murens skick blossade upp på nytt. Idag meddelade alltså regeringen att de tycker att förvaltningen av de 15 svenska världsarven måste diskuteras. Speciellt lyfter de fram Visby ringmur. Kulturministern säger i en kommentar att hon är orolig för murens skick. Och för de som försökt lyfta frågan om ringmuren den senaste tiden var det här ett glädjebesked. Jag tror att det här är ett sätt som visar att regeringen tar det här på allvar. Och tillsammans med Riksantikvarieämbetet så tror jag att det här kan bli väldigt bra. Och det gäller ju inte bara vårt världsarv utan de andra 14 också. Sen raset i våras har en grupp som kallar sig Rädda ringmuren jobbat med att samla in pengar. De anser att det behövs mer resurser för att kunna sköta underhållet på ett bra sätt. Utifrån de resurser man har fått så har man gjort tillräckligt. Men det behövs mer resurser, det ska man inte sticka under stol med. Så att det tror jag också är förhoppningsvis någonting som det kan resultera i. En 23-årig man dömdes idag till 2 års fängelse vid Norrköpings tingsrätt för bland annat grovt bedrägeri. Han ska även betala skadestånd på närmare 840 000 kronor till sammanlagt 6 målsägare. Bland annat har mannen lagt ut falska Blocket-annonser. Han har även lurat flera företag på metallvaror genom att beställa under falskt namn utan att betala. 23-åringen har erkänt brotten. Många tatuerare har bristande kunskaper om hygien i sin verksamhet. Det visar en omfattande kontroll som Socialstyrelsen låtit göra hos tatuerare i 115 kommuner i Sverige. I Norrköping till exempel fick samtliga besökta verksamheter anmärkningar. Det handlade bland annat om att kunderna inte fick skriftlig information om infektions- och smittorisker. Läskigt värre, ja, det är det i källaren i Eskilstunas stadsbibliotek. Förutom en spökhistoria av det ruggigare slaget bjöds det idag även på spökvandring. Nu rörde sig grenarna på träden, böjde sig ner och fick tag i flickans hår och började dra uppåt. Hon skrek slagen, håll i dockan, men gick framåt för hon kunde inte gå bakåt. Efter en dramatisk berättelse om en elak man som inrett sitt hus med människodelar var det så dags för dem som vågade att be sig ner i bibliotekets hemsökta källare. Spökljud och sånt där som var ganska läskigt. Men mumien som gjorde såhär. Det var nog läskigast. Det var typ som häxor som gick efter varandra från ett rum. Hur var det då? Läskigt. Huga. Nu vädret. Östnyttområdet får imorgon soligt på de flesta håll med temperaturer på mellan 21 och 27 grader. Och så här blir landets väder i helhet. Vi har haft en riktigt varm och fin sommardag på många håll för södra delen av landet under dagen. Fram till imorgon så sker det ingen större förändring utan det är fortsatt mest soligt. Även imorgon så kan vi komma upp i temperaturer närmare 30 grader. Det är främst då för östra delen av Götaland. I väster något lägre temperaturer, även här en hel del sol. Svealand får tidvis räkna med ökad molnighet här i öster. Annars soligt väder mellan 20 och 25 grader. Längre norrut igen ganska mycket moln i fjälltrakterna. Men i övrigt även här goda solchanser. Vi är tillbaka igen klockan 19.52. Då träffar ni bland annat lagkaptenen i svenska landslaget för damer, Charlotte Rolin, som inte är med i OS utan sitter hemma skadad i Linköping. Missa inte detta, 19.52. Hej.